Jag heter Ann Torssell. Jag har handtextat serier sedan 1985. Och nu ser jag fram emot att få sätta tänderna i, eller händerna snarare, i Kalle och Hobbe. Jag börjar med att öppna en PDF som jag har fått med två stycken Kalle-strippar. Vanligtvis så får man en seriesida och då är det ju ofta fyrstripp. Just det. Så att det blir ju en hel sida jag får. Det här är ju en speciell sida för Kalle och Hobbe. Jag begär att få den utskriven. Ja, det är snudd på den bästa serie som finns. Nej, men det är det här att han täcker in så många olika ämnesområden. Politik, psykologi, ja, rymden, rubbet. Och sen så är han lagom gräslig. Nej, men alltså såna här våldsamma skämt ibland. Nej, jag tycker han är skithäftig. Och så tagar jag dem och flyttar över mig till ljusbordet. Kletar på lite sån här bortlyftningsbar klister. Så. Tager penna. Han höll väl på i 10 år och sen så la han av. Jag tycker det är jättetufft alltså för att ha förstånd och sluta när man inte tycker att man har någonting mer att påstå istället för att tramsa vidare och bli sämre. Det är det som gör att man får lust att ge ut honom igen eftersom han aldrig tappade i kvalitet. Han slutade när han var som bäst. I och med ljusbordet så ser jag den engelska texten igenom och då kan jag följa den så att ja, då har jag ju raderna gratis så att säga. Så ser hur stort utrymme den svenska texten får ta och sådär. Har jag fått en översättning så använder jag ju den naturligtvis och skriver in det. Och är det så att jag ska översätta själv så gör jag det direkt i bubblorna. Det är ju enklare att bara texta naturligtvis, men det är roligt att översätta så att, ja. Hur lång tid tar att texta en sida skulle du säga? Fyrstripp alltså. Det är skillnad på hur många strippar det är. Men en vanlig normal seriesida är ju 4 strippar. Och då skulle jag säga att det tar mellan en halvtimme och en timme att texta. Vad är den största skillnaden på handtextning och datortextning? Ja, det blir ju standardsvaret att det ser mer levande ut. För att allting som är digitalt satt, det blir som stela rader. Även om du har lagt in någons eget handskrivna alfabet så att säga och slumpvarierare så blir det i alla fall det här raka. Ja, för det första så är ju, man ser att det är inte riktigt jätterakt utan det går lite upp och ner. Och sen så när det gäller sån här text då, att han skriker och då kan jag ju använda olika pennor. Där är en penna, där är en och ytterligare en så att man får mera liv i det hela. Färdigtextad sida, då tar jag den och lägger den i skannern. Skannar in och skickar sen till redaktören. Det lustiga är att jag trodde jag skulle kunna tröttna på texten, men det gör jag inte. Det är någon slags tillfredsställelse i att göra det snyggt. Om jag dessutom översätter, om det då är en bra serie, som Kalle och Hobbit till exempel. Då har man ju roligt hela tiden. En jävligt bra serie helt enkelt.